Riddarna är ju kända som medeltidens krigare framför andra. Men i praktiken spelade förstås de fasta befästningarna mycket större roll. För att vinna ett krig så måste borgarna intas. Och därför skapades ett nytt supervapen, enorma katapulter. Med en sån ville Leonardo da Vinci kasta döda hästar på fienden. Men de flesta skapades för att kasta stenkulor mot borgens stenmurar. Idag har forskarna rekonstruerat de jättelika belägringsmaskinerna och testar hur de fungerar i praktiken. Monstervapen från medeltiden. För 700 år sedan så belägrades en borg i Skottland av den engelske kungen Edward den förste. Belägringen drog ut på tiden och kungen ilsknade till. Och för att ta sig igenom borgens murar så lät han bygga en monstermaskin som skulle skjuta dem sönder och samman. Och då fanns det varken krut eller kanoner. Den fick namnet Warwolf, alltså krigsvarg, och den gick till krigshistorien som ett av medeltidens verkliga supervapen. Idén till den här jättelika kastmaskinen det kom egentligen från Kina och hade via araberna hamnat i Europa. Och den här medeltida maskinen den har inte lämnat historikerna någon ro. Man vill veta hur den fungerade i praktiken. Och det är om det vi ska berätta i det här amerikanska dokumentären. Riddare i färggranna rustningar, så tänker vi oss kriget på medeltiden. Men i verkligheten så var det oftast en här som anföll en borg och mot tjocka stenmurar var lansar värdelösa. Belägringen av en borg kunde pågå i månader om garnisonen var väl utrustad. Och i slutet av 1200-talet hade befästningskonsten nått en av sina höjdpunkter. Stenmurarna var tjockare och högre än någonsin och bågskyttarna kunde lätt träffa de som försökte inta borgen. För att försvåra en stormning så placerade man borgarna uppe på klippor eller omgivna av vatten. Men också belägringsvapnen utvecklades. During the Middle Ages, castles kept improving. They kept improving as weapons of attack got better. And tactics was this eternal balance between attack and defense. Heave! Källor från 1200-talet berättar om dåtidens mest avancerade belägringsvapen 200 år innan kanonen gjorde sitt inträde i Europa. En sinnrik ny maskin som slungade stora stenkulor med sån kraft att murarna krossades. Men inget vapen av den här typen finns bevarat. Så frågan är om berättelserna var grova överdrifter eller om vapnet verkligen har existerat. Vi ska söka svaret med hjälp av en grupp experter på medeltidens krigföring. It's chaos. It's Wednesday, I think. I don't have a clue whether or not we'll finish. Deras uppgift är att bygga maskiner som kan förstöra en mur ett par 100 meter bort. I think that the thing will smash it up nicely, yeah. Man har bara 2 veckor på sig och hittills har ingen i modern tid klarat den här uppgiften. If it isn't balanced, it means one side goes in and the whole thing could twist and kick quite alarmingly. This interplay between defenders and siegers, it's still up in the air. We could still take it, then again we could fail. It's sort of in the lap of the gods. År
1304 inledde Edvard den första av England sin största offensiv mot skottarna och deras borg i Stirling. Belägringen drog ut på tiden. Edvard blev otålig och beordrade 50 timmermän att bygga ett nytt vapen som skulle slå hål i den tjocka borgmuren. Detaljerna om vapnet är vaga, men det fick namnet Warwolf och det skrämde borgens garnison. Man behövde bara avlossa en enda projektil med Warwolf för att en del av muren skulle rasa, och man kunde inte ha Stirling Castle. Vad var Warwolf för slags vapen? What are we doing? Oh, you want to go up there now? Do you think you better take a pair of pliers up in case the thing... Joe Kennedy är expert på medeltidsvapen. Han studerade en maskin som hade ritats av Leonardo da Vinci, en så kallad motviktsslunga som skulle kasta döda hästar på fienden. Kennedy bestämde sig för att bygga en liknande maskin, och det har blivit den här apparaten. Men istället för att döda hästar kastas mot fienden så kastar han originellt nog gamla pianon. It's crap. Yeah, it's full of children. Damn. En motviktslunga fungerar som en gungbräda med en tung vikt i ena änden och en mycket lättare projektil fäst vid den andra. När motvikten faller så slungas projektilen iväg mot fienden. Kennedy är övertygad om att belägringsmaskinen Warwolf var en motviktsslunga. If you chuck a thing that heavy at a stone wall, it'll shatter it. Stone missiles are a lot more effective than grand pianos. För att pröva den medeltida slungans förstörelseförmåga så gör man några 100 kilos kulor av sandsten och bygger en mur av sandsten och kalkbruk. Muren byggs som en kopia av den övre delen av en borgmur från 1200-talet. Man ska bygga en kastmaskin som kan rasera muren från bortåt 200 meters håll, något som kräver både precision och kraft. En medeltidshistoriker ska se till att slungan blir en autentisk 1200-talskonstruktion. It speeds up. And I suppose it's when it's got to the top of its trajectory it starts coming down again, and it really looks quite frightening. Yeah. But I'm glad I wasn't standing underneath it. It'd bust up a building all right, wouldn't it? It's the first time I've seen a full-scale trebuchet in operation. To see the high trajectory of it and the way the missile and the sheer speed with which it falls, it's a fantastic sight. Trebuchets began in the Far East in China, but what they were there were hand-pulled machines worked by quite large teams of men. Prepare to loose! In many ways quite limited in what they could do. The big advance came when Arab engineers got hold of these devices and put a big counterweight on, so that instead of teams of men pulling it, the beam was pulled down by a great counterweight. They were far more potent and far more effective. These machines were picked up by Western engineers, and by the middle of the 13th century, it's very clear that French, English engineers were capable of building really quite large machines. Edvard den förste var en skicklig militär taktiker och drog till sig de bästa ingenjörerna.
När han hade bestigit tronen 1272 så bestämde han sig för att erövra Wales och lägga det under sig. He was a bully, frankly, and I think many people would think of him as a really nasty piece of work. He was utterly determined. Nothing was going to get in. Hans strategi var att omringa den walesiske furstens fäste i bergen med en kedja och starka borgar. He built 8 new big castles which were really state of the art. They were immensely strong, well thought out. And most of them could be supplied by water, so they're very difficult for the Welsh to besiege. And Edward believed that you control the countryside by castles like this. They're like nails holding the landscape down, and their garrisons could issue out, attack enemies in the area. And until the castle was taken, nobody could really dominate that landscape. They were extraordinarily expensive to build and were a very severe drain on the royal exchequer. In the short term, though, they worked. Edwards fästningar i Wales tog hänsyn till kastmaskinerna. Konstgjorda sjöar förlängde avståndet till den belägrande härens vapen. Castles were what modern tacticians would call force multipliers. They enabled a relatively small garrison to operate at the absolute maximum of effectiveness. And a castle like this is carefully organized to maximize defensive firepower. There are loopholes in the walls and the towers for archers to shoot through. And here the walls are cunningly organized so that the second set of walls is higher than the first. And therefore an attacker facing this face of the castle not only gets the defensive fire of the first wall, but he's got archers shooting at him from the higher walls behind it. It's a real nightmare. Hur lång räckvidd hade en pilbåge på 1200-talet? Och hur lång räckvidd hade en motviktslunga? Hugh, how close are you going to have to bring your trebuchet to the walls to do serious damage, do you think? Probably 200 yards. We will need to be within that to smash it up. Är slungan på cirka 200 meters avstånd utom räckhåll för bågskyttarna. Man placerar en testdocka på samma avstånd. I'm sure an arrow would land amongst us if we're at that range. That you can easily shoot 200 yards with that massive bow of yours, can't you? Yeah, well, but 300 yards. Yes. Well, for 200 yards, I think it would be putting you a bit worried, wouldn't it? Yes, it would. Yeah. Now, I'm the first to accept that from this sort of range, the trebuchet would be doing serious damage to castle walls. But I think this does suggest that it's no easy business, and a garrison that knows its business can probably keep a trebuchet at the very limit of its range. And the fact that we had some going over the top, I think is mighty hopeful from the archer's point of view. I wonder what happens if you slap one into him from here. Good, come on then. Yeah, it's all right, he swallowed it, hasn't he? Gone right through the dummy, kept only in by the fletchings. Bit of a bellyache, I reckon, yeah. I Wales lärde sig Edward att bygga fästningar med god försvarskapacitet. Och det hade han nytta av när han senare skulle försöka erövra Skottland. När kungen marscherade norrut så hade han med sig några av de största kastmaskiner som någonsin har byggts. The siege of Calavrock, conducted by Edward I in 1300, we've got remarkably a really good account of this, a contemporary poem. It describes the way in which the knights rode up to the castle, all in their great armour, trying to perform great deeds of valour.
In fact, they were driven back by the garrison, hurling stones and such like at them. And it wasn't the knights, it wasn't these people with the great acts of bravery. It was the engineers, men of really quite low social status in comparison, with the great siege engines. It was they who compelled the garrison to surrender. And the poem describes the way in which the great boulders came down from the sky into the courtyard, crashing down, causing all sorts of damage, mayhem inside. The minute the casualties started, the garrison simply surrendered. So it wasn't the knights, it wasn't a great act of chivalry to capture this castle, it was the work of the experts, the engineers. It's difficult to tell. I mean, that one's obviously got a... Kennedy får hjälp med att bygga sin motviktsslunga av en professor i maskinteknik, Wayne Neal. 1.8 type thing, which is the golden section. This one actually is 1 to 2 and this is 1 to 3. Neal ska göra ritningen till kastmaskinen och den grundar han på en bild som han har hittat i en spansk handskrift från 1200-talet. Illustrationen ger ingen uppfattning om slungans verkliga storlek. If the drawing isn't practical from all points of view, you begin to wonder about all the other points of view. It may be that the things they have got in the right proportion they did by accident. Even an artist like Leonardo will draw a plan for something that's totally impractical, but it indicates how it could be made. That's all, it indicates how it could be made. Med handskriften som utgångspunkt använder man en kombination av maskinbyggnadsteori och experimenterande. Prototypen ser lovande ut. Men den är väldigt ostadig under kastet. The machine basically tends to want to tip forward. As that weight comes down, it wants to drop straight down. So it tends to pull the machine forward, making, in this case, tip. För att lösa problemet går man igenom de medeltida illustrationerna igen och finner att de flesta maskinerna står på hjul. Hjulen tillåter slungan att rulla framåt och därmed så försvinner tendensen att tippa över och dessutom så ökar prestanda. Kennedy tvivlar på att hjulen ökar slungans räckvidd. Vid första kastet så håller han fast modellen och då flyger projektilen 6 meter. Right, the same as the last one, wasn't it? Now let's try it with letting it loose. Letting it loose, Yeah, well, it's certainly better, isn't it? Yes. När slungan får rulla så ökar kastlängden med 3 meter. Och hur kommer det sig? När motvikten faller så driver den slungan framåt och det ger ökad kraft åt kastet. Rörelsen gör också att motvikten kan falla närmare lodlinjen och ju närmare motvikten följer den här optimala banan desto mer energi fångar den upp. What I find odd is the idea about it moving and having to move in order to give more energy to the missile. I would have thought was, on the face of it, nonsense. But obviously if Wayne's tried it, it goes further than you can't be argued with. Projektet flyttas nu till stranden av Loch Ness i de skotska högländerna. Testerna ska utföras vid en borg som kan ha beskjutits med liknande vapen av kung Edward för 700 år sedan. Man inspekterar det virke som har fraktats hit. Precis som på medeltiden väljer man att använda ek till stommen. Men hävstången ska tillverkas av gran som är lättare. Granstocken måste vara minst 60 cm i diameter för att klara påfrestningarna att slunga iväg 100 kilos kulor.
How about this one, right? It's the right size. Yeah, that would be the right diameter. It'd be a shame to cut that down, wouldn't it? Yes. Let's get the chainsaw and whack it down. We would have. There you go. Get out of it! Haul away! Stocken har flottats över Loch Ness och dras nu upp på land. What's it? We're okay. Och man börjar forma den till en åttkantig hävstång. timmermän från USA, Storbritannien och Tyskland tillbringar sin semester här som gratis arbetskraft. De är allihop specialiserade på gamla byggmetoder. Man använder inte spik utan man tappar ihop de kraftiga bjälkarna. Drop, drop. Beautiful, beautiful. 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Timmermännen arbetar med medeltida metoder medan Neil använder moderna redskap. Det han särskilt hoppas på är att hjulen ska ge samma prestandaförbättring nu som de gav modellen. Spin it on. Spin it on. Muren som ska bli måltavla är nästan klar. Överbyggnaden av trä gav skydd åt skyttarna. Belägrarna byggde liknande anordningar för att skydda dem som skötte kastmaskinen. Well, this is the target wall that we've got for the trebuchets, a modern reproduction of a castle wall. It's a pretty good reproduction, I think. It's got all the details of the crenellations, and what's important about it is the width. It's a good 5 foot thick. The way that it's formed is that there's an outer skin on either side, and within that a fill of rubble and mortar. And that provides a very solid core. This is exactly how they did it in the Middle Ages. And I'm very glad that I'm not standing here while the trebuchets are actually shooting. Förebilderna till den här muren är borgarna i Wales. Vilken taktik skulle man använda för att försöka inta en sån här borg? A castle like Caerphilly, like this one, presented an attacker with a knotty problem because it's got layers of defences with sandwiches of water between them. A bit like the layers of an onion. So an attacker arriving here would encounter the moat, a water defence, so that he couldn't mine underneath it without his trenches being flooded. His best bet, if he possibly can, is to take the place by surprise or by guile, to trick his way in, to get in before the garrison's ready for him. If he can't do that, he's then got to mount a formal siege. And ultimately, he'll starve it out. Gates had once been a castle's weakest point, but by this stage in history, they've become its strongest. They're defended by gatehouses. These are great, powerful towers with arrow slits in them, so that anyone attacking the gate is subjected to close-range fire. And there's a portcullis, which drops down just behind the attackers. And even if an attacker does manage to take the gatehouse, then he's got another moat, 2 more gatehouses, and he's got to do the whole rotten business all over again. All right, here we go. Just nice and easy. Efter en veckas regnande är den bjälkstomme som ska bära hävstången klar att sättas ihop. Pull, pull,
there. Pull. Easy. Easy. How do you like that? Hävstången ska rotera runt en axel som måste vara både stark och exakt. Arm and the counterweight, so it has to be fairly precise so we get a good throw with the machine. Well, we've got to address the issues of axles. We've got two sets of axles with this fixed arm, fixed counterweight machine. We've got the axles down here to carry the wheels, and we've got this more precise axle up here, which carries this 8 tons of weight and arm, and it has to be fairly precise. We've set up a great wheel lathe, which is a precursor to modern lathes. It's just a great big flywheel that's powered by muscle, and it turns this 10 by 10 down to an 8 by 8. Marcus Brandt restaurerar gamla byggnader och är fascinerad av den medeltida tekniken. It's a very medieval feel to the whole project. We've got all the trades going at once. We have the stonemasons busy. We got all the carpenters and the axes flying, and the chips and the smoke and the mud. And boy, if it weren't for the jets flying overhead occasionally, you'd think you were in the 12th century. Det växte ofta upp byar kring borgarna. English society was very hierarchical, with the king and his nobles at the top, and then the rest of society cascading down from that. Now, the castle wasn't just important militarily, they were an economic power as well. There were communities built up round the castle to supply it, and the castle provided protection as well. At their best, these noblemen were protectors. At their worst, they were often something rather like mafiosi, leeching off the local countryside. So living under the shadow of a place like this had advantages, but disadvantages too. How you doing, Phil? You don't have too much there? För att få upp hävstången på axeln så reser man en ställning där taljan ska fästas. En vanlig metod på medeltiden. Och taljan ökar alltså kraften från de som drar i repen. Now, block and tackle is a fairly simple device. It magnifies your pull. If I were to lift my own body weight with a single rope, I would have to pull down 200 pounds to lift my 200 pounds of body weight up. With this, I'm hooked up to this double sheaf pulley, and I've got 4 lines which share the load equally. So 200 pounds here is only 50 pounds on each one of these ropes. So to lift my 200 pounds up, I only have to pull 50 pounds here. Now, mind you, I have to pull 4 times as much rope, but it really works. Nästa byggnadsfas är den farligaste. Man har ingen modern lyftkran utan måste lita på träställningen och repen för att lyfta den 1 ton tunga hävstången. One accident, one slip, one failure hidden in the heart of this timber, and we're out of business. Simple as that. Yeah, go ahead. Go ahead. Take your couple of them off. Right now. Washer's clear. When you got enough to go ahead and get yours off of there. When we go to drop it, It's looking real good right now. Yeah. It's going right on in there like we planned. we are there. We are in place. Hävstången ska förses med vikter som driver maskinen och man väljer bly eftersom det kanske användes när man byggde Warwolf. Och det finns goda historiska belägg för det. Edward krävde strax före belägringen att allt bly från traktens kyrkor skulle samlas in. One of the things that they needed for the siege of Stirling was heavy weights for the counterweights on the engines, and they sent orders out to strip all of the church roofs in the entire surrounding area. So all of this lead sheets would have been brought to the siege,
and then melted down in order to form the counterweights. Det krävs cirka 6,5 tons motvikt för att slunga en 100 kilos kula 200 meter, beräknar man. Och det tar en vecka att smälta ner blyet och gjuta en krage som kan fästas vid hävstången. Wayne's come up with a really neat solution for a lead counterweight made of various pieces bolted together. But it is expensive. Lead is difficult to get hold of. It's complex to make this. There is a much easier solution, which is to use a large box as a counterweight, something like this, which you could fill with earth, with stones, with anything you'd got. Fill it up. You could put as much or as little in as you wanted, and that would affect the range of the machine. And you'd simply then have to put this box on the machine, swiveling roughly like that. De medeltida illustrationerna visar att det var vanligast med svängande motvikter. Den franske timmermannen Renaud Buffet har byggt många kopior av medeltida vapen och han är övertygad om att Warwolf hade en svängande låda som motvikt eftersom det är en både enklare och billigare konstruktion än motvikten av bly. Here we go. Han har också hittat berättelser om förstörelsekraften. I found an account medieval. An account, yes, Yeah, a medieval account. And they pay 300 bullets in 3 days. Then they shoot 300 bullets on the same place, on the same wall. After 3 days, the wall was destroyed. So you think the real purpose of something like this is simply to attack a castle from a distance and bring the wall down? Yes. Yeah. De medeltida ingenjörerna listade alltså ut att man utnyttjar tyngdkraften bäst med en slunga som har en svängande motvikt. Liksom hjulen på underredet så gör den svängande lådan att motvikten kan följa en mer vertikal bana längre och därmed samla mer energi till kastet. I en medeltida anteckningsbok fanns en ritning till underredet av en motviktslunga och en beskrivning av en svängande motviktslåda. Tyvärr så var den sida som visade resten av konstruktionen borta. Men med sin kunskap om medeltida belägringsvapen och efter att själv ha byggt över 30 mindre kastmaskiner insåg Buffet att om man följde ritningen så skulle resultatet bli ett monster högt som ett 5-våningshus. Ända sedan dess har han velat bygga en kastmaskin i full skala och nu får han chansen här i Skottland. I början av en belägring under medeltiden letade man efter en så lång och kraftig hävstång som möjligt. Man inspekterar en stock som man hoppas ska passa. Med hjälp av de geometriska principer som användes när man byggde slott och katedraler börjar man bygga motviktslungan. Var på hävstången man placerar axeln har avgörande betydelse. På medeltiden visste man det genom praktisk erfarenhet. De flesta kunde ju inte läsa och skriva och timmermännen höll de geometriska formlerna i minnet med hjälp av djurfigurer. När man vet var man ska placera hävstångens axel så kan man utforma underredet och de gångspel som behövs för att hissa upp motviktslådan.
Men just när man börjar bygga Befets motviktslunga så måste han resa hem till Frankrike. Och under hans frånvaro så fortsätter arbetet med underredet. Man börjar också borra hålet för axeln på hävstången. Tyvärr så har det uppstått ett missförstånd om hålets storlek. Så när han kommer tillbaka så blir han obehagligt överraskad. Hi, good morning. Renault's been away for a couple of days, and while he was away we cut the axle hole. It's quite apparent that a lot of meat has gone from the timber and we're left with quite thin sections on either side. I think the beam, the throwing arms can break here in this part. Renault's concern is that we've gone too much to this extreme where we've taken out too much wood of the throwing arm and made the axle too strong. His concern, of course, is in our first throw that it's going to do something like that. Man hoppas att de båda brädorna ska bli en tillräcklig förstärkning. Och så börjar arbetet med att foga samman stommen. För varje dag som går liknar det mer och mer en belägring på medeltiden. Samtidigt är man orolig för att maskinen inte ska bli klar innan timmermännen måste åka hem igen. På Wayne Nils slunga har man fäst blyvikterna vid hävstången. Och nu återstår bara att hissa motvikten. Trots att man använder talja så behövs det 40 man vid repen. Med en motvikt på 7 ton så är det här ett mycket tyngre arbete än man hade föreställt sig. Och det måste alltså upprepas för varje kast. Järnbandet som ska hålla hävstången på plats börjar oroväckande böja sig. It's bending as we're releasing the arm, and we're wondering whether it can hold the weight right now. Man säkrar slungan med en extra kätting. We've got lots of engineers on this, and maybe they've got it right, but I think it's quite difficult to get it right. It's chaos. The sun is going down. I don't have a clue whether or not we'll finish even one of these machines on time. Well, we're under the gun now. It's kind of touch and go whether we're going to get this thing put together and actually flinging both machines, but if I know this crew, come hell or high water, we're going to make this thing fling. There goes your light. Morgonen därpå förbereder man första kastet med en 100 kilo tung stenkula. I'd rather have it below the sling. It's got about a 50% chance of going in the right direction. It could go in the lake there by mistake because these adjustments are not well known to us. You ready? This is it. 1, 2, 3, fire the hole! Inte ens 12 timmermän orkar dra loss sprinten. It's quite normal that. I mean, triggers are very stiff. We found that at home. It takes a lot of effort, which is as well in some ways. Man befarade att en kastmaskin på hjul skulle skaka sönder, men det är tvärtom så att hjulen dämpar skakningarna. Så allting tycks stämma, utom räckvidden. Kulan på knappt 150 meter har alltså inte nått fram till muren. What are we? 30 yards short and about 5 feet low. I thought it was flat, which means we got to, I think, shorten the sling so it releases sooner and goes higher, which should get us to the wall.
Precis som man gjorde på medeltiden experimenterar man med att ändra räckvidden genom att justera kastslingans längd. En lång slinga gör att kulan frigörs sent och får en låg bana. Man tror att en kortning ska medföra att kulan frigörs tidigare och får en högre bana. Andra kastet är perfekt i längd och går bara 60 centimeter till höger om målet. Oh, look at this! Look! Holy mackerel! That's just unreal. I think we took the king's ear off. Good job, Wayne. Excellent. And so it needs a slight adjustment, and then we're going to be a direct hit. Tomorrow is another day. Det här är sista dagen för gruppen och muren är fortfarande intakt men hotad. Befäts kastmaskin är fortfarande inte klar. Man arbetar febrilt med motviktslådan. We've got the one treb built. The other one is about 99% of the way there. We flung 2 stones last night with Wayne's treb, but we really don't want to let Renault down, and we don't want to let ourselves down. We really want to see this thing fly before we go. Tiden är nu så knapp att det är osäkert om Buffett kommer att kunna göra ett enda kast. Nils slunga kräver nu bara en liten justering. All we're doing is shifting it slightly to the left. We're throwing to the right a little far. So we've shifted it about 1 inch so that hopefully we'll be dead on center. Eftersom man använder samma 100 kilos kula så tror man att det tredje kastet kommer att träffa mitt i prick. 3, 2, 1. Det tredje kastet blir lika långt som det andra och justeringen med drygt 2 centimeter åt vänster gjorde att kulan gick rakt igenom murens huvud. We've gotten wood. I don't know if we've contacted any stone yet, but we've knocked the hoarding pretty well. We've made it a little high. We'll come down a little bit. That must be the old hole there, mustn't it? That's the hole. It's still a bit on this side, isn't it? You've been standing under that hoarding, you'd had a joke. Slungan är nu rätt inställd i sidled så man behöver bara korta kastbanan. So this time what we've done is lengthen the sling about 6 inches. So we're hoping to fire a little bit flatter and get the top of the hole, top of the wall. Quite difficult, I think, probably, isn't it, on those small adjustments? I mean, do you think? Yeah, small adjustments are difficult to do. We could perhaps not get so lucky this time, but it's been very good so far, hasn't it? Eftersom Neil befarar att det här kan bli det sista försöket så gör han en ändring i sista stund. Han ersätter 100 kilos kulan med en som väger 150 kilo. Han tror att den tyngre kulan som når en hastighet på drygt 200 kilometer i timmen ska krossa muren. Men han har fel. We're going back to the 250 balls to the 300 and see if we can get a little more height. They've only got time for one more shot, the American team, and well, they've been very near, but they might miss it again. And if they don't get it, do you think you can get it with yours? Maybe we are more lucky and we can destroy this wall. Yeah. Well, we'll see. It's French against Americans. No, it's not. No. It's not a game. That's your way. Nils lag har tagit på sig sina kiltar inför det sista kastet.
We did it! Come take a look at the rocks over here. It just pulverized the stone on the inside. It confirms what we came here to prove, didn't it? That we've had a lovely hit smack in the middle, and it smashed it, and it's busted it right through to the bat. So it's quite obvious that if you've got one of these trebuchets, and you've got a castle like this, and you've got plenty of time to shoot it, you're going to knock it into a powder. We can reduce this to rubble. De glada timmermännen tar farväl av högländerna. Morgonen därpå finner Buffett att en grupp amerikaner har bestämt sig för att stanna kvar och hjälpa till med att avsluta arbetet. We could use this chain right here for firing, couldn't we? That's what I'm saying. Put this chain. When you put this one, I'm sure it's good enough. No, it's linked into the second. Det största bekymret är om hävstången har blivit allt för svag där axeln går igenom den. För att inte belasta hävstången i onödan så bestämmer man sig för att bara ösa 4 ton sand i motviktslådan som annars rymmer 12 ton. We're all suitably cautious in having the 250-pound sandstone ball end up in the castle wall rather than in the loch or drop down on the machine or any of the other places it has historically been known to go. Come on, come on, come on. Nobody knows quite what they're doing, so that's what makes it fun. A moment of birth. That terror. Yeah, well, birth is usually accompanied by terror. Can't pull any more rope. Now we are ready for shoot. It's getting me nervous. 3, 2, 1, fire in the hole! Den tunga kulan och den lätta motvikten gör att projektilen landar farligt nära slungan. Well, yeah, I mean, we knew that there wasn't enough weight in, really, didn't we? It was just an experiment. The counterweight is not so heavy. We must put 2 bags more. Yep. 2 tons. Of sand? Yes, of sand, yes. Ytterligare 2 ton sand lastas i. I don't think there's enough weight for it to go really well yet. This machine wants a lot of weight, 10, 12 tons probably, to make it go properly. Renault thinks if we keep putting little bits in, he might just get there without busting the axle, which is natural, of course, because it's his machine. Fair enough. We are going to get a good shot. I'm sure. Kulan hamnar bara några meter framför och lite till höger om muren. Man stannar en dag till, men nästa morgon börjar med snöfall som övergår i häftigt regn. Well, basically we're at the last day. We got between the rain and the mud, we've got a rigger's nightmare. It's really taking its toll on the ropes. The mud grinds in and it starts tearing up the fibers. The water helps make the ropes stretch. If you look around the place, there's ropes in the mud, and no rigger likes seeing that. So we're doing the best we can to keep our ropes clean, but it's an uphill battle. Gårdagens sista kula nådde inte fram till muren för att kastbanan var för hög. Man tror att kastslingan halkar av klon på hävstången för tidigt. Så för att fördröja utlösningen och göra kastbanan flackare så böjer man klon framåt. We've got the right amount of loft, we've got the right amount of range, we're just missing the target off to the side. Buffett har hela tiden misstänkt att hans slunga pekar lite till höger om muren. Men med motvikten lastad så är maskinen allt för tung för att kunna flyttas. I sista minuten så kommer man på en lösning.
we had our preferences, we'd be able to shattering the machine, particularly with all the weight in the basket. So we're going to move the channel of the ball a little bit to the side so we can change our angle of attack. The range is good, but we just want to shift it over to the left a bit. Genom att flytta glidbanan lite åt vänster så hoppas man kunna ge kulan en annan riktning. Och det fungerar. Nästan. Det fattas bara 1,5 meter för en direktträff. Ännu en liten justering åt vänster bör göra att kulan träffar mitt i prick. I think that's good. Go, baby! Come on! Oh, that looks good. That's right. Efter 2 kast som stryker över muren justerar man kroken en aning för att göra kastbanan ännu flackare. De nötta repen och ett hotande oväder gör att belägringen inte kan fortsätta länge till, så nu hänger allt på att man snabbt kan få in en träff. Och det gör man. Kulan slår ner på murkrönet. Well done, buddy. Well done. Hey, we stay up. This whole wall, if you run your eye down here, it's bellied out. There's cracks all through it. Anybody standing back here would have been mincemeat. Ah oui, ça c'est un bon coup ça. Under en verklig belägring skulle det varit en tidsfråga innan muren hade rasat ihop. In terms of the kind of dialogue that existed between attack and defense, it is very clear now to me that the appearance of the trebuchet on the scene shifted that balance radically in favor of attack. I've gained a tremendous respect for the medieval engineers. They were able to build a frightfully powerful and highly accurate and easily adjustable machine. If you're under siege, you've got to try to knock these things out before they're actually built, because once they're built, you're sunk. Well, the trebuchet is this big machine who can break the wall, and also a trebuchet must be the wolf war. Wolf war? Warwolf. It's so difficult. We must change this name. Warwolf. Experimenten har visat att båda typerna av motviktslunga fungerar. Och den svängande lådan var den förbättring som gav den anfallande styrkan övertaget. Den förödande belägringsmaskin som kung Edward använde mot Stirling Castle var därför sannolikt en väldig slunga med svängbar motvikt. Och den slungan blev det viktigaste belägringsvapnet i 200 år. Det dröjde ända till slutet av 1400-talet innan den krutladdade kanonen tog över helt. Så att motviktslungan så småningom försvann in i historiens töcken. Ja, så gick det alltså till när ett av medeltidens supervapen återuppstod i regi av vetenskapsredaktionen Nova i Boston. Och därmed så är vi framme vid innehållet i nästa Vetenskapens värld. Ett rymdskepp på resa i fantasins värld. Uppdrag att studera universums okända men tänkbara liv. Det finns nämligen liv där ute på tusentals planeter, menar man idag.
Och nu försöker forskarna föreställa sig detta liv baserat på fysikens kända lagar. Och detta är några av deras förslag. Fantastiska men kanske möjliga. Där det finns vatten så finns det liv, det menar man. Men de små gröna gubbarna från Mars har forskarna för alltid spolat. Rymdens okända liv. Och till detta ska vi alltså återkomma i vårt nästa program från Vetenskapens värld. Både vi och det svenska Nova-programmet sänder som bekant alltid på en måndag i den här kanalen och alltid klockan 20. Vi hoppas på återseende och säger tack för oss.